Är alltid först i träningen? Vaiho eller Marcus Danielsson? Det kan vara Carlos. Jakob brukar vara tidiga. Jag är inte jättesäker på det här. Sen Tommy tror jag också brukar vara tidig. Jag brukar vara rätt tidig. Komma där i mitten någonstans. Vem är det som sköter musiken i omklädningsrummet? Ja, Mange oftast skulle jag säga. Framförallt Mange tror jag. Ja, det är några bubblare. Tyvärr, Victor Eda känner lite för mycket. Vem i laget skulle du låta passa dina barn en helg? Jakob Widell Zetterström. Ja, det är inte brorsan i alla fall. Nej, men någon som har barn. Kan, ja, men de här lite Mange, de lite äldre silverrävarna. Nej, jag skojar. Nej, men Mange, Harris, de här, kanske Elliot och gubbarna. Vem i laget får sitt stora genombrott i år? Jakob, och målvakt. Det får... ska vi se. Jag tror Gustav Wikheim kommer vara extremt bra i år. Vilken är den jobbigaste bortamatchen i Allsvenskan? Då skulle jag nog säga Mjällby borta. Malmö borta. Vem får flest gula kort i hela Allsvenskan i år? Anders Christiansen. Vem får ta det? Mange kanske får det. Vilken spelare ser du mest fram emot att få möta? Det ska nog bli... Om jag får spela mot Christiansen skulle det vara kul. Jag skulle väl säga... Då säger Anton Tinnerholm. Vi spelade tillsammans i Malmö och nu har han gått tillbaka dit. Och det var länge sedan vi möttes. Så att, då ska jag säga honom. Om du fick vara sportchef för en dag, vad skulle du göra? Jag skulle nog bara följa Bosses rutiner. Jag tror man får en ganska bra dag. Värva lite spelare kanske? Nej, kanske inte. Jag är ingen speciell, men... Ja, men nu har vi ju ganska bra spelare så kanske inte behöver värva spelare. Men jag tycker sportchefen gör det bra alltså.